Ja, det är för du prövar det att komma hem och bli vänner ändan av kappen. För det är inte så väl. Det är nästan men häst för det kan. Hur ser känslan ut där? Vi var kunskir där vi spalade hundan till. Team var näck bättre men vi drar inte vinna mode. Det visste vi förvägen men det kommer stadigvæk lägga chans att skjuta spela näck bättre vid. Ja, nu fällt jag där bara så långt till trapporna som släpper. Nu ska ta sig på plattan i. Det är ganska George Minni vinna för morgon så att du får gottlig hand av honom. Sjåvande. Det är alltid gott att han har stort kött att det var spalt själv. Så det är flott. Det har varit aktiv i sen kan man säga. Ja, han spelade bara när nivå ja. Det är en smånen. Han var väldigt bra fotbollsspelare. Det var lägga så och maten han spelade på det var lägga så gött. Vi kan ska vända till mot det jag lyckte. Det är helt att du ska få upp och hälsa på mannen. Ja. Okej, tack för det. Ja, Ja, Julian här är Näcklem och Näckemossar och allt det där. Är det gå och stå och löta det där lötna? Ja, det var alltid förmästare till. Det största man kan vara i förjorna. Så sjå det är störst. Det är spalt för i Tjejtjong för där tränar sig där Janmaman och nu är det i jag tror oktober. Det är länge då jag spelar någon och jag vänner. Nu är vi inte för lunch men det är en hört då ja. Nej, nu hörde jag inte sett tunt dam och allt kappigar har tagit jag går runt men du kommer till grunden upp här skulle hjälpa dem i ungdomsarbetet ända som hövsvänner till Vodafone-linjen. Och det man säga uppgåvan Lars Loke. Det så jag det. Gott hackar kan det inte bli. Kvätt har du lagt den då så tror jag att du rör. Nej, vi rör inte börja vi få bara ösen shoulder flytningar. Alltså så sexually det som flotsar rejält väl och spalte lattar shoulder elvengar. Och hade det så vidare arbete vi. Och där så det hör inte. Men vi det här så är brott att några hinders någon. Och så har vi ett stabilisera vägarna. Vi har av 100 starka vägar. Då så det isen där. Skall vara nispalder fram till sista träningen. Så kommer det ordentligt jucken den sista barsten. Och det kan och så är det kanske det att vi bäge och Hattler har arbetat hårt vi att få det vara 100% fokusera alltså upp till listor och flytta det kört för en dist till en annan dist. Hur ser så framtiden ut så här som vänner tar på nästa år eller hur ser det ut? Jag var onda men det är kom på platsen. Jag hoppas jag på plats imorgon. Så tror du att för en öppen nu för ta uppskott nu? Ja, helt säkert. Jag vill gärna. Jag tror arbeta som bättre. Så att det är bättre när vänner står i färjan eller vad det ska vara? Ja, nu har vi ju för långt då men ja. Jag framåt Amager varst du. Ja, FC Amager och det är så att det var så där störst. Minna lösen det här. Men det har väl alltid varit det störst vänner här på till se. Helt och så Arne när finns där vänner uppbygging och har alla förlagar och allt det ska till oss nu. Nej, jag manglar avbreak och det var när jag kan nästa år. Så ja, alltså jag har aldrig emot till sista för det så vi redan några erfarenheter alltså jag har några erfarenheter FC Amager lärde Ölanäck ta stått på jotna. Och ta alltid jag tycker vi hem i Hästvira. Ja, vänner ju i Luttland Tjejing och Kappagar och förmårstar. Känslan hon är gå. Hon är gå. Eisen tror vi står hickar där på pojorna var det kanske att tro på distan som var efter ja. Så kom folk snacka om allt möjligt annat men det är värda. På pojorna är det tro på det kan det blir ett linfällen så ser det samma. Kan vi då säga Årsyslat och kväll tur Årsyslat har på ett eller så ständer överst där mot linjen. Nej, jag håller det här är mentalt starkare alltså och snacka om att det var vinnare. Alltså vi det var ganska att här vinnare när snacka om ta erkänn i distan och fettler sånt så är det klar. Ja men Julian, tack för det och gav en njöting och jag för morgon. Ja, själv tack.